Hej på er och välkomna till en ny vlogg. Idag är det söndag, klockan är 9:30. Jag har nämligen köpt igår det här. Jag har aldrig smakat på det här. Det är yoghurtkvarg, päron och vanilj. Så då har jag köpt banan till. Har inte vi några bra skålar, säger jag. Så ska jag äta liksom ur en sån här. Det fanns liksom det alternativet eller det här. Vilken besvikelse. Det är typ ingenting. Häromdagen så fick jag ett pressutskick från JFR med massa så här Halloween-grejer. Och sen de här två maskerna. De hade vi roligt med, ska jag säga. Det var faktiskt inte så farligt ändå. Jag känner lite päronsmak, men jag önskar att det var ännu mer. Det här kan vi jobba med. Det blir bra. Och givetvis så la jag hela skeden i. Det var ju bra. Det var bra att inte vara så här klumpar i yoghurtkvargen. För att jag gillar inte klumpar. Ser en ny grej, skriver upp det på den här listan. Mm. Då i morse kommit på. Alltså jag har kommit in i en period där jag har fått lite så här finnar. Så här har jag några. Och här. Ja, jag har 3, 4. Ja, jag har en hel del här. Och sen så har jag en här. Alltså vad är grejen med alltså att i förhållanden att den ena partnern vill liksom klämma finnar. Så Carl liksom satt och klämde den här på mig igår. Jag måste ha ljus. Aj. Var det godkänt? Alltså bananen med yoghurt. Yoghurten. Alltså den smakar ju inte så supermycket päron, men lite. Jag önskar att det hade varit mer smak. Nykvarg. Den här videon är faktiskt i samarbete med Elgiganten och Remingtons nya lock/plattång. Och det är då den här som jag håller i handen. Som ni ser, den har ju väldigt så här intressant design. Att den har liksom vridna alltså blad eller man ska säga. Den här ska då göra att det både funkar att locka väldigt bra men även kunna platta håret. Så jag har haft den här ett tag nu och testat ut den och jag gillar den faktiskt väldigt mycket. Och jag ska nu ta och locka mitt hår och idag så vill jag ha, alltså inte för lockigt hår utan bara lite typ här nere tror jag. Så det hade jag tänkt göra med den här då. Det som är så bra det är att det finns olika grader då på den och det är mellan 150 grader till 230 grader. Och jag kommer köra på 170 nu, alltså det beror på lite vad man har för hår typ. Och det som är så nice är att den värms upp alltså på bara typ 30 sekunder. Alltså det går så snabbt. Nu ska vi se. Det som är så nice är att den har typ som en beläggning som gör att den både skyddar håret men också gör att håret blir liksom glansigt. Ser ni? Det blir så bra. Något som jag kan vara dålig på ibland, det är att stänga av tängen. Vilket är så dumt för att ja, det är verkligen en brandrisk. Men det som är så nice med den här, det är att den har som en autoavstängning när det har gått en timma. Så är det så att man glömmer att stänga av den så stängs den av sig själv. Den har den här skärmen här som man kan ta och vrida på den här rosa grejen här nere för att ändra vilken grad man har. Jag gillar ju att göra så att det blir lite inåt svängar, om man ska säga. Och det går ju också att göra med den här, jag ska se. Så som ni ser att det blir lite en liten fjong. Också någonting som är värt att nämna, det är att tippen som jag håller med min vänsterarm, den är liksom kall. Alltså jag snackar om den här delen, så att man kan hålla där för att få till en bra lock utan att oroa sig över att man ska bränna sig. För det är ju som i vissa andra locktäng att det är jättevarmt där. Förstår inte varför. Och sen givetvis så går det liksom att platta håret med den som ni ser. Så blir det jätterakt. Nu ska jag bara ta och spraya. Nu ska vi se. Är den här oöppnad? Nej. Så att det håller sig. Men titta. Så bra det blev. Nu har inte jag borstat ut dem utan jag tar bara lite med fingrarna. Men tar man liksom en hårborste då kommer det bli lite mer bara vågor typ. Vilket är jättefint också så jag lär göra det sen kanske. Men är ni intresserade av locktången så lägger jag en länk till den i beskrivningen. Och jag tycker ändå att man ska ge den en chans. Jag håller också på att lära mig att använda den. Det är lite som med typ tänger att det tar några användningar tills man verkligen får in knycken. Och när man väl har gjort det
så tycker jag att det blir jättefint. Ni vet när jag testade Hiccups borstar. Det var ju de här som, ska se om jag har någon här. Ja, det är de som har alltså, typ kabuki format eller man ska säga. Och jag har ju lite svårt för kabuki. De här. Förresten, vi har fixat tavlorna nu. Äntligen. Men i alla fall, sen då när jag testade Kaja så gillade de mer för att de var lite mer, alltså hur ska man säga, vanliga, alltså så här vanliga fluffiga borstar liksom. Men nu är det så att Hiccup har släppt nya borstar. De är ju lite mer så här fluffiga. Så att jag är sugen på att testa, är de bättre än Kaja? Så jag har beställt hem det här setet, vad är det? No doubt, doubt, hur säger man? No doubt, no doubt set. Och det är veganskt och cruelty free, vilket är toppen. Så att jag är nyfiken på att sminka mig med de här för att se om de är bättre. Vi gör det, det blir skitkul. Här har jag några av Kajas borstar. Ni ser att de är liksom, ja men, fluffiga borstar liksom, ni ser. Och här har vi två Hiccup borstar som är från deras, vad säger man, den första borstsättet de släppte. Och som ni ser, de här är väldigt kompakta. Men, nu har vi då de nya här. Här har vi den första, den är fortfarande väldigt kompakt faktiskt. Ja, det är en buffer, makes sense. Här har vi en rouge borste. Och ni ser att här är det mycket mer, alltså, lösare. Vi jämför, de har ju typ likadana. Ni ser, den är lite mindre och ännu lösare. Men den här är ju på god väg. Det här är tapered powder, ni ser. Och den här påminner ju väldigt mycket om den här borsten från Kaja. Och den brukar jag använda till bronzer. En liten buff. Och sen har vi massa såna här mindre borstar. Nu har jag lagt på CC cream och då kommer jag ta den här buff borsten. Jag duttar ju på typ som man gör med en beauty blender. Det sjunker in superfint i huden, produkten. Så, jag tycker att den här blev alltså jättebra. För att blanda ut concealern tänker jag att jag ska testa att ta den här lilla buff-borsten. Den är fortfarande rätt alltså mjuk och lös typ, så jag tror att det kan bli bra. Jo men titta, det här blir strålande. Och jag liksom duttar också på samma sätt som jag skulle ha använt en beauty blender liksom. Nu ska jag ta och sätta. Alltså jag tar faktiskt den största fluffiga borsten. Jag tror faktiskt att använda rouge-borsten för att lägga lite contour. Vi får se hur det blir. Jag lägger lite näskontor. Jag kommer faktiskt ta den här, alltså jag tror att det är en ögonsynsborste. Och den påminner lite om den här borsten som jag använder från Real Techniques. Tar jag med rouge-borsten för att lägga rouge. Och sen så tar jag den här stora fluffiga puderborsten för att ta bronzer. Jag tar faktiskt den här lilla buff-borsten för att lägga highlighter. Jag ska nu ta deras angled brow brush för att lägga lite ögonbrynspuder. Jag ska ta lite ögonskugga. Jag ska bara ta lite av Stockholm på en fluffig borste och bara lägga lite på globlinjen och lite sådär bara. Min slutsats är, borstarna gjorde verkligen att sminket lades på väldigt bra. De här är typ ansiktsborstarna och ögonskuggsborstarna, alltså typ de här blenderborstarna. För min del, de är inte fluffiga nog. Jag är ju så att jag är typ lite besatt av att borstarna ska vara fluffiga, för annars är jag inte så här, jag menar, på mig tycker inte jag att det blir så nice annars. Men de gjorde verkligen sitt jobb och jag tycker att mitt smink är skitsnyggt, alltså det är det verkligen. Men liksom själva appliceringen hade nog varit lite enklare om jag nickade typ de här superduper fluffiga. Något jag också tycker, det är att det var för lite ansiktsborstar i setet. För att det var bara 4 stycken. Och jag är den som älskar att ha massa olika borstar. För att jag vill inte använda samma borste för flera produkter. För att jag gillar inte att blanda dem typ såhär. Att använda både den här för att sätta under ögonen, men också om det är highlighter, då måste jag tvätta den nästa gång. Men jag tyckte den var väldigt bra, jag är väldigt nöjd med mitt smink och nu är jag redo för dagen i alla fall. Och det var kul att testa. Jag vill ha kyckling, pasta, sås. Pasta, ska du pasta i? Ja. Så vi ska pasta sallad, inte kycklingsallad. Men det är ju pasta kycklingsallad, jag har alltid pasta i mina pasta. Sallader. Okej. Okay. Mm. Samma sak som att jag gjorde lax. Sallad, då är det pasta. Kolla på det här. Äcklig. Ja, alltså den här köpte vi
Och så köpte vi någon typ Fanta, någon av de nya typ. Den är helt svart, alltså det är så otäckt. Men ja, precis. Och sen så köpte vi den här Coca-Cola Cinnamon. Usch, verkligen. Det är bara att trycka. Men vi ska handla. Let's go. Ni är nu kvar tills FIFA är klart. Han köpte alltså FIFA för 1000 spänn. Alltså jag har varit tillsammans med dig i 9 månader typ. Och jag har inte sett dig spela en enda gång. Nej. Förutom igår kväll. När jag skulle spela, vad heter det? Ja, det GTA. Bara, det är bara för att jag nästan tog FIFA 19. Vi kan köpa Little Big Planet. Alltså har ni sett den här tröjan? Den är kallt. Så himla söt. Skimmixer. Vi ska bara tika. Men jag ska ta en bild. Oj. Hammarby. Bajen. Men jag måste in på min ultimate team här nu. Ja. Klart du måste. Ja. Vi måste öppna packs. Ja, men det... Ska du starta en sån kanal? Jag tror jag ska sadla av nu. Du ska ha sadla av? Jag ska sluta skita mitt jobb och packa. Ja, visst. Time to take a picture. Här. Ja, i trappuppgången. Bilder tagna. Härligt när man har en... Vad säger man? Foto... Fotogenisk, tänkte jag säga. Ja, jag är inte fotogenisk, du är som fotogenisk. Ja, ah, nej, vänta. Du är bra på att ta bilder i alla fall. Ja. Jag minns bra på att vara framför kameran. Vi har kommit fram till att jag får helt enkelt ta och börja smygfota honom. Mm. För då blir det bra. Ja, annars blir det stilt. Smygfoten har jag koll på, så det blir nog jättebra. Men det räcker ju utöver. Jo, men det blir bra. Det blir bra. Ja. Varför är det pinsamt att köpa en morot? Det är jättekonstigt att köpa en morot. Nej. Här har vi den. Kandidaten. Den är seta. Gurka. Varför skriver jag mörkt? Morot. Morot. Lök. Batterier. Varför alltid var sorgligt? En sorglig kasse. Vi kan ta chips om du vill. Det är en sak om det. En lök. En morot. Vi kan spice it up lite om du vill. Du spice it up då? Nej, du är inte chips. De har skumtomtar. Jag vill ha. Det är jul om 3 månader. Nej, men alltså du fattar, jag ska ha det. Alltså ärligt talat. Alltså skumtomtar är något av det godaste jag vet. Kolla, mitt back. Oh! Ja! Riktigt bra! Nu ska vi se här. Kycklingen så behöver man ju inte... Man behöver ju inte steka den eller någonting. För den är redan färdig. Så det är ju asbra. Det här var inte så enkelt. Alltså så. Jag behöver nog lite hjälp här. Ah! Det var nära. Jag försöker riva morot. Jag höll på att dö nyss. Ja, men varför försöker du döda dig själv? Jag försöker inte. Kolla här, fattar om det hade kommit på mitt finger eller? Livsfarligt för 17. Ja, var försiktig nu. Antingen så tar man att man gör ihop en sal. Med inte alla grejerna. Men det mesta. Eftersom du inte vill ha lök eller fetaost, vad vill jag? Lägga det på din tallrik då. Ja. Men resten kan man ju fänka. Eller så lär du dig äta lök och fetaost idag kanske. Nah. It's not this day. Dagen är inte idag. Men dagen är inte idag. Det är inte D-day. Mm. Oh, snyggt där. D-day. Jag har ju faktiskt börjat kolla på, vad heter det? Band of Brothers. Så det är 10 delar. Mm. Är det, och så är det om typ en timma. Och så handlar det om, vad handlar det om? Kortfattat. Andra världskriget, invasionen av Normandie. Mm. Ny video, 36 minuter. I'm so excited. Way. Det här blir gott. Ska vi be oss eller? Ut. Ja. Gå. Ja, vi ska tydligen powerwalka. Vi ska tydligen, det var din idé. Jag vet, jag är förvånad över min idé. Ja, jag menar faktiskt. Du har gått sönder. Har jag precis gjort sönder mina byxor också? Yes. Nej men alltså, jag blir tokig. Ja.
tycker vi om. Time for geocaching. Ja, precis. Det är ju svintråkigt att vara ute och gå, så man får göra lite roligare och geocache lite. Snacka om regn, va? Jag är helt... Är du trött? Var det kämpigt att springa? Ja. Det har blivit sambokligt efter en vecka. Efter en vecka? Nej. Jag tror. Ska vi ta den där geocachen då? Vi har inte lyckats ha någon annan. Nej, precis. Vi filmar. Men jag tror den sitter på den stolpen. Eller sitter på den stolpen. Trädet. Vad var ledtråden? Magnetisk? Ja, men då... Den sitter på skylten här förmodligen. Den bör sitta här. Där, va? Nej, jo. Wait. En lyckades vi hitta. Fast vi behöver inte öppna den. Nej, vi har ingen penna. Men vi kan logga den. Ja. McDonalds. Ja, perfekt efter han har varit lite gott. Jag tycker att det blir plus minus då. Nu ska vi... Hej, välkommen att gå på fötterna. Hejsan, jag skulle vilja ha... Tack. Avsnitt 3. Hej, heja USA och alla andra allierade. Du är besatt. Men det är världens bästa serie, krigsserie. Ja, men jag tycker faktiskt att den är jättebra. Den är sann också. Så. Ja. Nu är klockan närmare 11:30 och vi ska gå och lägga oss. Carl jobbar imorgon, hur taggad är du inför det? Oj! Vakna hur tidigt? 06:30. Way. Nej, men jag hoppas verkligen att ni har tyckt att det varit kul att hänga med idag. Ni får helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hej då. Say bye. Bye. Bye.